Har du hört om något som heter en kapselgarderobe? Det är en garderobe där du har få plagg, men de plagg du har där, de liker du, de är i god kvalitet och de presenterar dig. Och alla dessa få plaggen, de kan sammen, sätta sammen alla sammen. Och du har ändlös med antagsmöjligheter med få plagg. Detta är min kapselgarderobe, nå som höst och vinter kommer. Följ med på hur många antrekk jag får med detta. Hej, du. Det där är privat alltså.